Alla pratar om digitaliseringen. Om allt maskiner kan göra. Ni säger till och med att vi blivit intelligenta. Men det mest fascinerande är inte det vi kan göra. Utan det ni kan göra. Så att fler kan vara med. Så att fler kan vara fria. Att utvecklas och utveckla. Tillsammans.